Aron Lindström, den yngste Pyeongchang-resenären. Vad tänker du inför det stora eventet som hägrar? Jo, men det kommer nog bli riktigt spännande, tror jag. Jag är riktigt taggad, så det är första, så det är svårt att säga liksom i förhand hur det kommer bli och hur det känns, men som det känns nu så är jag riktigt taggad. Sveriges enda representant i det alpina, så att säga. Vad tror du om dina medaljmöjligheter? Oh, medaljmöjligheter, det kan bli svårt första året, men det är klart, jag kommer ju satsa på att köra så bra jag kan och utifrån den förutsättningarna har, så det kommer nog bli jättebra, tror jag. Det blir världscuppallplats och lite annat smått och gott under 2017. Hur ser du tillbaka på det året? Jo, men jag fick till det nu i Kyta när jag var där. Så det var faktiskt riktigt kul att jag fick visa vad jag verkligen kunde där. Och jag tror jag blev tvåa i slalom och fyra i storslalom, så det var riktigt kul. Du, det är rätt härlig stämning runt här. Hur är det att vara på plats? Jo, men det är superhärligt. Det är värsta miljön. Det är superkul. Vi önskar en trevlig kväll. Ja, tack så mycket. Detsamma.